gör du för någonting? Kom! Bra, duktig. Sitt. Bra. Sitt fint. Sitt fint. Sitt fint. Bra. Sitt fint. Sitt fint. Bra. Duktig. Här. Och tassen. Och tassen. Bra. Duktig. Och här. Ligg. Ligg. Bra. Duktig. Och så kryp. Och så kryp. Nämen. Nej men gud. Du är så duktig. Bravo Vilmisen. Ja, du är så duktig. Åh, så jävla gullig.